But nice run. We should go from 50 because... Yeah. Thank you. Thank you.
Hur påställd är den där? Nej, jag bytte luftfilter. Ja, eller hur? Nej, jag meckar själv. Sen vet du, Supramannen Åkersberga. Ja. Han och jag är jättebra kompisar, så hjälper han med hans racebil. Jag kommer från Åland, så jag har byggt motorer hela livet. Jaha. Jag har aldrig kört för 150.